Välkomna! Vi ska ta och prata om inflation och framförallt då hur börsen rör sig under perioder där vi har lite högre inflation. Vi ska reflektera lite historiskt och se om det finns några slutsatser att dra för det vi står för idag. För nu börjar ju inflationen stiga. Då har du säkerligen observerat. Senaste siffran vi har fått in det är att inflationen i februari då landade på 4,5% när man mäter indexet KPIF. Och först och främst, då, lite snabb reflektioner. vad är inflation? 4,5 Det här mäter de senaste 12 månaderna. Vad har priserna stigit i landet? Så Generellt sett kan man ju säga då att de här senaste 12 månaderna har priserna gått upp med 4,5 Nu mäter ju det allt ifrån livsmedel till drivmedel till hyror och även räntan är ju en sån faktor man räknar in. Men när man då tar indexet KPIF så har man ju en fast ränta för att just inte räntan ska påverka inflationsmåttet. Men inflation betyder alltså prisökning. När priserna på varor och tjänster stiger då får ju det konsekvensen att värdet på dina kronor minskar. Och du kan alltså inte köpa lika mycket. En burk läsk kostar mer idag än vad det gjorde för säg 10 år sedan eller 20 år sedan. Då har vi haft en inflation. Det är fortfarande samma typ av läsk, kanske samma volym, men den kostar lite mer. Du får betala mer kronor för att få den. Och Vi har ju som bekant en riksbank som har ett mål på en inflation kring 2%. Och det finns en anledning. Att ha en liten inflation, det gör att man tvingas använda pengarna. Alltså att det är bra att de urholkar sitt värde, för då måste du tänka antingen ska använda pengarna för att konsumera idag eller investera för framtiden så de kan växa och konsumera ännu mer. Det är inte bra att bara låta dem ligga i madrassen för då urholkas de. Och pengar, de gör som bäst nytta när de är i cirkulation. Så därför har man ett inflationsmål. För hög inflation, är det är ju inte bra för då börjar priserna stiga lite för snabbt. Det kanske blir en hamstringeffekt. folk köper på sig saker redan nu. Eller företag, de får det dyrt att köpa in och måste i sin ut, hö ut högre priser och så blir det en eskalering och plötsligt kan prisbilden ganska snabbt då stiga väldigt mycket. Så för hög inflation, inte bra. För låg inflation eller till och med negativ när priserna faller eller det vi kallar för deflation. Är det är inte bra heller. Om vi nu tror att vi kommer att få mer för våra kronor om ett år, då väntar vi ju med att använda dem. Än en gång, då kommer pengarna inte cirkulera. Så att en liten inflation är bra. Då tvingar vi oss att fundera och använda våra pengar till att konsumera eller investera. Men inflation då, mäter allmänna prisutvecklingen på ett gäng varor och tjänster. Och vi ska ta och reflektera lite över de historiska inflationsnivåerna och hur börsen har gått. Och det ser vi här. Och jag har data hela vägen tillbaka till 1870-tal. Riksbanken, så förnämligt, de har sparat både börsdata och inflationsdata hela vägen tillbaka. Så jag plockar ner det där och sammanställer för decennier här nu. Så kan vi reflektera lite över hur det har sett ut. Gröna staplar, det är börsavkastningen under de här tio åren. Så vi ser 1870-tal, då steg svenska börsen, inklusive utdelningar, med ungefär 114%. Röda staplar. Och här var ju ganska liten på 1870-talet. Det är inflation. 7% steg priserna med under de tio åren. Så en limpa bröd från början av 70-talet till slutet av 70-talet steg med 7%. Totalt över de där då, eh, tio åren. Nu raljerar jag lite, jag vet inte om det var en limpa bröd precis utan man, man mäter ju alla tänkbara livsmedel, eh, varor och tjänster. Men bara så att man förstår att det är den allmänna prisutgången. Där vi såg första högsta inflationsnivåerna i, i modern tid, då, det var 10-talet. Här ser vi att vi hade en inflation på 133 Det betyder ju alltså att den där limpan bröd, den mer än dubblade sig i pris under de där tio åren. Och här såg vi att börsen var ganska svag. För hon har haft ganska låg inflation med hög avkastning eller åtminstone ja, dubblat pengarna över tio år blev det plötsligt hög inflation, ganska låg avkastning. 10-talet, det var ju en, ett, en, ett krig, första världskriget och när ett krig uppstår, ja då får vi ofta brist på varor vilket gör att i sin tur det driver inflation. Priserna stiger när det inte finns tillräckligt mycket. Och här var det absolut inte gynnsamt för börsen. Sen hade vi ganska många eh, dåliga år här. väldigt var lite skakigt, efterkrigstid, the great financial crash på 20-talet, andra världskriget senare. Men Eh, så ser vi att här, här har vi haft en ganska bra börsavkastning. Det som sticker ut är 80-talet. Där ser vi att vi hade en börsavkastning. Svenska börsen steg med nästan 1600% under de tio åren. Nu är det icke inflationsjusterade siffror, för vi vet också att inflationen var ganska hög. Priserna dubblade sig under samma period. Vi såg först på 70-talet började inflationen stiga. Vi hade än en gång då ungefär 133 inflation. Bröd mer än dubblade sig i pris under 70-talet. Och sen 80-talet dubblade det sig igen. Då hade vi en inflationstakt på 109 Men här var ju börsen ganska stark. Det här var inte en inflation definierad av ett krig, utan snarare här hade ju företagen möjlighet att i sin tur ta ut högre priser och göra en förtjänst däremellan. Så det här var ju en av de absolut starkaste börsperioderna historiskt. Sen när vi reflekterar i absolut modernast tid. Vi har haft tre decennier här nu med väldigt låg inflation. 90-talet 34 men framför allt här efter millennieskiftet 00-talet då hade vi en inflation på ungefär 16% och 10-talet som vi nu precis tänkt hade vi så låg som 12%. Över de 10 åren var det bara 12% priserna steg med. Och vi har haft en helt okej okay börsperiod. 00-talet var inte särskilt imponerande men vi började ju som sagt på piken av IT-bubblan och sen då dessutom fick en finanskris 2008. Så det var ett ganska skakigt decennie. Men i övrigt, börsen har ju tuffat på ganska väl eh, och haft en ganska låg inflation. Vad säger det här då om börsen och inflationen? Det säger ju delvis att det är ingen garanti att när det är en hög inflation så kommer det vara en hög avkastning. Det kan vi ju reflektera tillbaka till 1910 talet Men det är heller ingen garanti att bara för att det är en hög inflation att börsavkastningen blir låg utan tvärtom. Den kan bli också väldigt hög om nu företagen har en förmåga att ta ut priset mot kund. Och Det är ju det man kanske ska fundera på i ett sånt här läge. Hitta aktier som har så kallad pricing power. En möjlighet att när deras insatsvaror blir dyrare i sin tur kunna ta ut ett högre pris mot sina kunder och faktiskt då bibehålla eller till och med öka sin lönsamhet. Vi ska ta och kika på en till bild, mäter samma sak här. Grön är senaste tio årens börsavkastning. Men här har jag den rullande istället. Så nu får vi med varje år. Så vi kollar här då 1988. Då märker vi att där har vi haft de senaste 10 åren har det varit en helt fantastisk börsavkastning. Och sen så ser vi här då rullande 10 års inflation. I vanliga fall brukar vi mäta inflation då på rullande 12 månader. Men här har jag alltså rullat det 10 år. Och vi märker att under den här perioden efterkrigstiden har vi haft en generellt sett högre inflation än vad vi hade före krigstiden. Och trots detta har vi lyckats ha en ganska stark börs. Så Det är inte nödvändigtvis så då att inflation är skadligt för börsen. utan än en gång Det handlar om att företag de måste kunna vara duktiga på att i sin tur parera högre inköpspriser med högre priser ut mot kund. Men vi har också haft perioder där inflationen –pikat så här och det har den ju ofta gjort då i samband med krascher eller eh, kriser eller krig. Och då har det ju sällan varit gynnsamt för börsen. Så det är en viss intressant reflektion. Nu märker vi här här, jag har med både de senaste två åren 2020 och 2021. Vi har fortfarande en ganska låg inflation, men den är på väg upp och vi ser också att även börshumöret har varit ganska bra, framför allt de senaste två åren. Än en gång ska man ju försöka fundera då på pricing power i de bolagen man funderar på att äga. En sista bild vi ska bara reflektera över. Här är 70 80 och 90-talet. Nu kollar vi på senaste 12 månaderna, alltså vad inflationen har varit för året och även vad börsen då har stigit för året. Vi pratar ju idag om att vi har kommit in 2022 i februari Att vi har en inflationstakt på 4,5 det är väldigt högt i jämförelse med att vi har haft under 2 många år. här. Men det är väldigt lågt om vi jämför med hur det såg ut på 70 80-tal. Här hade vi ju inflationssiffror som var tvåsiffriga. Över 10 vissa perioder, 13-14 och där någonstans har det varit som högst. Alltså under ett helt kalenderår eller om man så vill då, rullande 12 månader. Och Börsen har klarat sig ganska väl under den här perioden. Så Det gör ju att det finns åtminstone en hopp om att bolagen kommer att kunna fortsätta gå ganska väl. Men det än en gång handlar om pricing power. Jag har sagt det några gånger nu, men det är det som är, kanske det stora medskicket jag vill ha, skicka med till dig. Att de aktier som du funderar på att köpa. Det är de bolagen som du tror har en förmåga att faktiskt inte bara kunna bibehålla utan även öka priset ut mot sina kunder. Det kommer vara de som gynnas mest i ett höginflationsklimat. Så det är en reflektion man man ska ha med sig efter att ha studerat då börs och inflation. Väcker det här någon tanke hos dig eller reflektion? Dela gärna i kommentarsfältet så hjälper vi varandra till att bli bättre investerare. Med det sagt önskar jag dig lycka till så ses och hörs vi igen framöver.